Hej och välkomna in till Rosenhöjd GS. Mitt namn är Susanne Feif Barik och jag är rektor här på den lilla skolan som ni kommer att besöka nu. Vi har ungefär 15 elever och lika mycket personal. Det är tre grupper och det är tre lärare här. Varsågod och gå till vänster. Och sedan går vi till höger. Där vi kommer in i våra matsal. Här inne äter de flesta av våra elever. Vi har också lite samling här inne och tittar på film med estetiska ämnen. Det är en fungerande och fin liten matsal. Varsågod och gå vidare. Här kan vi stoppa, för här står Karina som är en av pedagogerna. Varsågod Karina. Vi är ju två lärarsystem i första läsåret som vi prövar nu. Och det har blivit jättebra tycker jag. Jag tror det är en fördel för eleverna också, att vi är fler vuxna pedagoger. Ja, och det blir alltid någon som du kan bolla med pedagogiskt, och det blir alltid någon som kan ta dina idéer och förvandla dem till kanske något annat, eller att du kan göra på samma sätt. Precis, det är en stor fördel att ja. Någon att samtala med. Ja. Här inne har eleverna olika schemauppsättningar. För eleverna här så är det föremål som gäller. Och eller bilder. Vi jobbar väldigt mycket med alternativa kommunikationer. Stecken som stöd, inprint, simwriter och lite av varje är väl de programmen vi använder oss här. Och så går vi ut från detta klassrummet. Här sitter ett helt gäng. Här sitter Jelena som är vår samordnare och fritidsansvarig. Här sitter Cynthia som är elevassistent. Och där sitter David. Jag tror att ni håller på att planera för verksamheten. Mm. Ja. Där står Elly som är en av våra lärare. I denna grupp är det elever som behöver den lilla miljön, men ändå som har förmåga och vilja att läsa ämnen eller ämnesområden ganska nära nationella programmet. Vi går ut. Varsågod. En viktig del för många av våra elever, det är den fysiska träningen och den fysiska miljön. Här inne kan du, om du är rullstolsanvändare, slappna av en stund, ta en paus en stund. Och bara vara lite så att du får bättre förutsättningar för lärandet i skolan. Här sitter Nina och här sitter Anneli. Nina är lärare och Anneli har hand om den skapande verksamheten här på skolan. På väg ut nu
På höger sida om dörren vill jag gärna visa er en tydlighet. I varje rum finns en förklaring och ett syfte med varför är eleven i det här rummet. Vi jobbar oerhört mycket med att göra skoldagen förståelig för eleverna. Vad vill de att jag ska lära mig här? Det är en otroligt viktig aspekt som vi jobbar mycket med. Om vi vänder oss lite om hit så kan vi också se det här. Vad är det som händer? Här är det naturgruppen. Vi har limmat på pinnar och kottar och kastanjer. Oerhört viktigt att eleverna får syn på sitt lärande. Det är det här de vill att jag ska lära mig idag. Det är det här jag har lärt mig idag. Det här rummet är vi oerhört stolta över. I det här rummet så kan du istället för att, jag tror att ni alla har sett det vita rummet, alltså där man ska sänka aktivitetsnivån. I det här rummet ska vi höja aktivitetsnivån. Här inne spelar vi rock'n'roll, AC/DC och Led Zeppelin och sådana gamla band. Och det gör vi för att vi vill att eleverna ska höja sin förmåga och ge bättre förutsättningar för lärandet. Det är också en del i de estetiska verksamheterna att känna att det är ett vackert rum som man är i. Nu befinner vi oss i ett mer traditionellt lektionsrum. Här inne jobbar man teoretiskt, man jobbar med matte, man jobbar med svenska, man jobbar med naturkunskap och historia. Alltid ut efter dina egna förutsättningar. Det finns också, vi har en musiklärare som kommer en gång i veckan. Och då har han sina lektioner här. De estetiska verksamheterna är oerhört viktiga för våra elever. Inne har vi våran idrottshall. Den är stor som ni ser till 15 elever och vi är inte här samtidigt. För all idrott anpassas till just den eleven, vad den behöver. Ni vet det individuella programmet, det är individuella studieplaner och det är individuella lektioner. Det är ju det som är det fina med individuella programmet. Ni såg förut det svarta rummet. Nu skulle jag vilja visa er det vita rummet där vi sänker aktivitetsnivån. Där vi kommer ner och där vi är bara i oss själva. Här inne i det vita rummet kan du känna värme och trygghet i våran vattensäng. Är du rullstolsanvändare så kan du gå och sitta i den här och känna och uppleva olika saker. Det här är ett rum där du sänker dig, där du tar det lugnt och där du ges förutsättningar till en annan
undervisning. Jag vill också påpeka när vi går nu att tillsammans med Broströmsgården så har vi en simbassäng. Nu kommer det fler folk här, jättekul. Med varmvattensbad, det är alltså 33 grader i vattnet. Ja, som ni ser så är det här ingen stor skola, det är en liten skola, men det är en kär skola. Och det är en skola med det stora engagemanget. Så tack så jättemycket för att ni ville besöka oss och jag hoppas att jag ska se er alla här i en snar framtid.